Hej och välkomna tillbaka till Astifast. Idag är vi inne på Fingerverse för att kolla på mina topp 5 Halloween-modeller att skriva ut. Det är ju snart Halloween, så lika bra att kolla igenom vad som finns. Så här kommer tre tips på vad jag tycker är bra. Först har vi en Coffin Tea Light Holder. Så det är en kista med en med ett hål i, där du kan stoppa ner din LED-lampa. Du ska nog inte helst ha en med levande ljus. Men det kan du säkert ha om du vill. Om du har koll på när det brinner. Och den här är gjord av VS Lab. Och jag laddar hem den. Och man kan ha så att det står RIP på den, och man kan ha utan. Och sen har vi Bulbasaur Pumpkin Tea Light Remix. Så det är en Bulbasaur som har en pumpa på ryggen, och man kan sätta dit en litet LED-ljus så att det lyser väldigt fint. Och det är Black Heart Films som har gjort den. Jag kommer lägga länkarna nere i kommentarerna så att ni kan kolla in dem själv. Den här har också laddat hem. Har vi olika bilder. Och sist har vi Cute Hug Me Ghost. Och det är från Geekrate som har gjort den. Här också laddat hem. Så då har vi öppnar upp. Här har vi först öppnat upp Bulbasaur. Kanske ska öppna upp Tea Light också. Kanske den där filen. Och vi har kistan. Och spöket. Vi börjar med först med kistan här. Här har vi pumpa huvudet i hålet. Vi kör low quality där också. Och ja, vi trycker på slice. 3 timmar och 56 minuter. Och här har vi även själva toppen på pumpan. Det går väldigt snabbt att skriva ut. 6 minuter. Så där, nu ska vi först skriva ut de här, visa filerna var för sig så ni får se hur de blev. Så här kommer några timelapse och sen kommer jag visa er själva utskriften. We'll be right back.
Så där, då var utskriften klar. Nu ska vi se hur den blev. Och jag kommer visa er dem var för sig. Alla är utskrivna med 0,2 mm. Då plockar jag undan de här två. Så visar vi er här spöket först. Ihålig. Ögon. Lite fula linjer här som ni ser. Och någon märke här uppe. Vi hade supportmaterial. Så det är lite rufsigt här nere. Annars är jag rätt så nöjd. Det är rätt så cool. Ska vi ställa där borta. Sen har vi kistan. Den blev tyvärr något fel på. Så själva toppen blev inte utskriven klar. Men det gör inte så mycket. Annars blev jag nöjd med utskriften. Inga fel förutom det här då. Så sätter man ett ljus där i. Sådär. Lyser det coolt. Stänger av den. Så, då var kistan. Och sen har vi Balbasar. Så där. Vi först kolla på Balbasar. Ränder även här. Men inte något större problem. Och sen har vi pumpan. Här blev det fel så jag lärde skriva ut den i två delar. Annars blev det bra. Och sen själva hatten. Och sätter man ihop den så här. Sätter vi ner ljuset. Så där. Och sen den där uppe på. Och det blev fel med den här. De här linjen. Och att mitt ljus är för stort för hatten. Så hatten går inte på riktigt på. Men det får vara så. Jag hoppas att ni gillar den här videon. Och prenumererar. Så ser vi. Ja, så syns vi i nästa video.